som går från USA släpper in över Europa och ändå. Vi har lagar idag som vi inte skulle tänka oss för 30-talet. Då skulle jag ju det. Det är därför det blir så att när under den socialdemokratiska regimen så börjar man genomföra sådana här lagar utan att sakta processer. Det är baserat på den ena efter den andra. Utan någon särskild diskussion. Därför att det är inte riksdag på botten. Sai tá bom, vem? Espera, deixa eu começar. Vai começar. Du var ju integrationsminister då. Det känns ju väldigt kort när du den 12 september 2001 gick in i en här. Cadê o aluno? Sim. Tyvärr så var det en konstig hantering där. Men det var en handling som naturligtvis var... Tá baixando, espera. Så fort 11 september Espera começar. det är lätt att förstå att ni får ju runt om i världen.